Hej, Hanna här. Jag har fått en utmaning av Xbox att jag ska möta en välkänd gamer, en av de bästa i Sverige som heter Tabes, i tre nya spel. Det är Kinect Star Wars, Kinect Rush och Kinect Sports. Det här är en sjätton stor utmaning för att jag är inte särskilt bra på tv-spel, så att jag ska ladda, jag känner mig skitladdad. Mina söner Willem och Mio är extas, för Tabes är ju, han är ju kung. Så att du kommer få följa mig nu under ett par veckor under stenhård träning tills vi ska ha vårt möte, jag och Tapes. Då det kommer jag ta hem. Jag har antagit utmaningen, Tapes. Jag hoppas att du sätter igång och börjar träna nu, för att jag tror att du får helt enkelt känna dig besegrad snart. Nu ska jag ligga i hårdträning.